Ja, sista kvällen i Frankrike och det här är ju Nice. Riktiga Nice. Och det är så extremt mycket musik, människor och fart och fläkt. Och det är otroligt rent, snyggt och fantastiska byggnader här. Mycket kyrkor har varit inne i. Och det här blir en väldigt kort spara, men det här är miljön i Nice. Alltså det är så oändligt mycket liv och fläkt och mångfald, fast mer av engelsmän, svenskar, tyskar, amerikaner. Det här är otroligt härlig känsla. Och just det här med kulturen, miljön är otroligt trevligt, fantastiskt. Det här är kvällslivet. Och det finns ju Gamla stan också. Det ligger så att säga bakom här. Där är det lite så här som Gamla stan med massor med mysiga små Lido Lufsen restauranger. Det har varit häftigt att gå in i kyrkor. Här har vi en servitris väl på klocka med. Här kommer en cyklist. Nej, men folk rör sig väldigt mycket. Det är väldigt, väldigt otroligt trevligt. Och det är som, ja, jag har aldrig sett så mycket restauranger. Alltså det är inte en meter utan att det är en ny restaurang någonstans. Så att det är ballt att se. Otroligt trevlig kvällstemperatur på 22-23 grader kanske. Stilla bris från havet. Men så, det här är som sagt var sista kvällen. Vi har ätit gott och det är en natt och sen ett morgonflyg tillbaka till Sverige. Och jag har följt nyheterna och det finns mycket att rapportera om. Men framförallt en känsla av att kunna ha gjort nytta här. Och jag är som sagt var väldigt glad för möjligheter som öppnas upp i bokvärlden och filmvärlden. Där kommer man ner till havet och Rivieran rakt igenom. Men vi fortsätter på här och får en liten glimt av livet. Det packade, fullpackade livet. I Nice. I hjärtat av Nice. Och här har vi lite uppvisningar. Ja, jag såg bara någon som gör volter här och det spelas lite trummor och ja. Nej, men det är mycket akrobatik och trevligheter här. Så, då har du fått en liten känsla av Nice. Ja. Nu ska det hända, göras grejer här. Jaha, ska han hoppa över elden här, Mona? Ja, mäktigt avslut på Nice-trippen. Vi ses hemma. Hej. Måste ta en liten rulle till det här i och med att det är militärpoliser beväpnade, automatkarbiner, pistoler. Patrullerade, det var ju terrordåd tidigare i Nice, så att man vill ju inte ha något sånt. Så att säkerheten och polisen är ju väldigt, väldigt synlig i Frankrike generellt och här i Nice speciellt. Så det var bara en liten glimt av den delen också. Då tackar jag för mig.